Höll du på att preppa någonting som gjorde att dörren var tvungen att stå där? Mm. Det var inte så att det var för att stänga in mig. Nej. Du, hade jag varit mitt omogna jag, då hade jag visat... Rektum. Jesper, jag har rätt, det är dom hus på TV. Jesper, jag har rätt, det är dom hus på TV. Jesper, jag har rätt, det är dom hus på TV. Jesper, jag har rätt, det är dom hus på TV. Jesper, jag har rätt, det är dom hus på TV. Jesper, jag har rätt, det är dom hus på TV. Not to be mistaken as my rectum.